Kvarteret Skidan är filmad inför förinspelade röster. My mama said to me, always tell me to see my own asshole in the sea. Can you tell me what I want to be? My asshole is big as a free dream. Fan, helvete. Där är Felix! Oh, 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 Felix, var det danspapper? Vadå? För att skita eller? Ja. Jag har inga toalettpapper åt dig. Jag har bara tidningspapper. Vadå? Aftonblad eller? Ja, det är ju riktigt skitblaja. Ja. Håll käft, Felix. Det är min catchphrase förresten. Jonathan. Men Felix, Aftonbladets arbetare kämpar hårt för sina nyheter och intervjuer och liknande. Det är ett hård tid nu i världen. Aftonbladet utnyttjar det för att göra egen vinst på folks tragedi och smärta. Jonathan har rätt. Men ja, det är en skitblaja.